Det är klart att jag har träffat på mobbning någon gång i mitt liv. Tyvärr en gång för mycket. Och det är inte en rolig situation när det händer, varken för om man är vuxen själv som har blivit drabbat, eller om det är ens barn kanske, eller om det är elever. Det är ju inte roligt för någon. Och det är klart att jag har ju blivit drabbat för inte så många år sedan. Och jag är ändå en ganska stark person, så det tog ju oerhört lång tid innan jag förstod vad det handlar om. Och det är en superjobbig, megajobbig situation kan jag säga. Först förstår man inte vad det handlar om, och när man väl har förstått så rasar ju hela världen för en i... Alltså det blir ju kaos. Det blir som en lavinartad bara totalt nedgång. Och av någon dum anledning så tar man skulden på sig själv. Man börjar som tro på att man är inte värd någonting. Allt vad man säger, allt vad man gör, det blir ju bara fel. Oavsett hur väl man förbereder sig eller tänker, eller om man är tyst eller agerar eller pratar. Oavsett vilken situation det är och hur man agerar, så blir det fel. Åtminstone så tror man själv när man befinner sig i. Och för mig, det var ju totalt kaos. Jag förstod inte vad det handlade om. Jag förstod inte varför jag befinner mig i en sån situation. Varför jag förtjänade. Och sakta men säkert så började jag tro att jag var egentligen en plåga för alla andra runt omkring mig. Och när man har kommit till de tankarna, då blir det bara mörkt hela ens liv. Och det påverkar naturligtvis både jobbsituationen och familjelivet. Man vill som vara mer ensam. Man vill på något sätt gömma sig. Man tänker, jag är en plåga för alla runt omkring mig. De ska inte behöva träffa en sån jobbig människa som jag. Det är inte roliga tankar. Det är ju mörka tankar, och man behöver hjälp när man befinner sig där. Och det fick jag, framförallt av vänner och arbetskompisar som trodde på mig, som ryckte i mig riktigt ordentligt och skakade om mig och berättade att du är faktiskt värt någonting. Du är ju värt mycket mer än vad du tror. När jag tänker på mobbning så är det någonting som berör. Jag vill gärna att alla människor ska känna att de får vara med och höra till och känna någon slags känsla av sammanhang. Och ja, jag har stött på mobbning i vuxenlivet. Det finns på arbetsplatser. Jag kan se tendenser på flera ställen. Jag kan säga att jag tror att jag själv har varit utsatt. Och det handlar om att kunna hantera det. Som chef så måste man kunna hantera det och ta i både den som blir utsatt som offer och den som mobbar. Och jag tror att samtal, dialog, kommunikation är ju det bästa sättet. Och det är klart att om man känner att man inte är med och att man landar utanför, det är ju sorgligt och man blir ju berörd. Både om det rör en själv och någon annan. I kommunen så har vi en väldigt tydlig policy kring likabehandling och jämställdhet. Och vi vill att alla våra medarbetare ska behandlas med respekt och värdighet. Och mobbning och kränkning, det får absolut inte förekomma. Vi följer upp det vartannat år på ett väldigt tydligt sätt i våra medarbetarundersökningar. Men sen så har man ju ständigt igång ett samtal kring arbetsmiljön, och det finns också som en viktig punkt i det systematiska arbetsmiljöarbetet, så att det är någonting som egentligen bollas upp på bordet varje månad. Så att om vi alla kan hjälpas åt och vara lite snällare mot varandra, så skulle inte det där behöva förekomma, utan alla människor har någonting att bidra med, och det är lika viktigt det alla bidrar med, så ingen ska behöva känna sig utanför.